Vilken dejt? Ska jag gå och väcka dem? Din dejt igår för fan. Vilken? Ja, Cissi. Gå och väck din fru. Du, vilken dejt? Middag stod du. Gå och väck din fru. Du, vi har tänkt ungefär att vi kan ordna sådana här förlovningsfest åt dig innan vi åker hem. Sure. Eva och Kirre med frukosten. Det verkar som att de blev upprörd när jag gick iväg och käkade middag med Cecilia. De tog upp hela tiden att jag hade varit på dejt med Cecilia. Skulle inte gå och väcka frugan. Liksom. Mycket sådana där glidningar. Så att jag vet inte riktigt vad jag ska tolka det som. Fan, ni brukar inte gå ut på middagen ofta då. Ni gick ut en gång, så förlovar ni. Som har kört. Ja, ja, jobbigt. Nu är bullmorsor hemma. Han sätter ner, försöker sätta ner foten rätt så snabbt. Han tar ju ingenting överhuvudtaget. Jag tror han är väldigt överkänslig. Eller han har alltid varit väldigt överkänslig. Gå och väck Cissi. Vad är det med dig och Cissi? Vad är det med dig och Cissi? Vad är det med dig och Cissi? Inget speciellt. Jag har nog härsknat till lite grann här, tror jag. Jag har hört det 4 gånger med matbordet. What's up? Han har fasiken inte förändrats någonting. Jag menar, nu är vi här vuxna, 30 år, sitter vid frukostbordet allihopa. Han kan inte bjuda på sig själv på något sätt, eller han har en mur runt omkring sig.